inte vara någon form av alla killarna. Ja, man åker ju för att försöka vinna och jag ville ha en bra genomkörare och det kändes bra från starten. Så jag tänkte att det var lika bra att köra på. Det kändes som att du satt upp ett högre tempo lite på en gång. Ja, jag var pigg från start och det var, såg att jag fick lite luckor och tänkte att jag då prövade att köra själv i rasen. Man får ju kämpa lite mer när man kör ensam hela tiden. Alltså. Hur känns det sen att vara på, vi kan väl kalla det hemmaplanen, eller om du kör på Vårdvalden så är det så här, det är hemmaplanen. Du känner till området och hur precis hur det är? Ja, jag har kört ungefär den här banan 2016 när jag fick stryk av Martin satt och sen har jag tränat väldigt mycket skidåkning när jag gick på skidgymnasiet och sen har jag sprungit med UOK här i skogen också så att jag kan varje liten backe på den här banan. Ja, hur känns det då för att spela Marcus, eller Martin då eftersom du fick stryk förra gången? Ja, det är alltid roligt att spela Martin när han är duktig åkare så att nej, men det är bra. Det känns bra för Vasan. Det är det som är ett stort område. För nu är det 3 veckor kvar. Jag ligger där jag ligger, tycker jag. Så får vi se. Tobias säger vi från Ulysand. Tänker lite tiden fram till Vasaloppet. För jag står att du räknar på en 4:e seger där nu. Det har ju gått väldigt bra. Jag sitter på tv när du har vunnit Marcialonga och i Tjeckien. Är det träning eller tävlingar emellan också? Jag har tränat väldigt, väldigt mycket den här veckan som var. Och nu blir det lite lugnare veckan som kommer. Så åker vi till Estland, kör Tartuski Marathon till helgen och i ett lopp i världsgruppen. 63 km klassiskt. Och sen 2 veckor kvar till Vasan och då kommer jag styra lite. Jag har en grundplan på hur jag tänkte att träna, men det beror lite på hur det känns i Estland och hur sliter man efter den tävlingen och så. Då får jag reglera in Vasan sen då, men jag har ju en liten plan att försöka följa den så får vi se om det blir 4:e seger. Det är målet. Vi är spända att se hur det går framåt och framförallt i Vasaloppet. Vi vill så gärna ha en Ulricehamnare på första plats där även om det är själva Fågeldalen. Tack så mycket för idag Oskar. Lycka till. Tack ska ni ha Marcus Jönsson, Martin Martin, som var på ballen idag.